På Röldags då, på Kullerbergs YouTube-kanal. Ölkanalen för ölnördar. Vi har något från Stigberget. Det är deras Moon Tower. Och det är en West Coast Style APA. Så, vad är APA? Ni får 2 sekunder att gissa. Vad är en APA? Inte den i djungeln, nej. Inte den, utan en American Pale Ale. Och det här är en West Coast American Pale Ale. Det är inte en IPA. En IPA kan ha mycket mer bäska än en vanlig Pale Ale. Men en Pale Ale kan vara lite tunnare, lite enklare att dricka, lite mindre kropp. Men den kan ha mycket dankness fortfarande eftersom att det här är en West Coast då. Den kostar 26,90 från Stigberget. American Pale Ale kom in på 5,5%. Glas här, så häller vi upp. Jäkla mycket skum. Det är en sån där oklar färg, oklar gulbrun kådaaktig färg. Så den är väldigt raisinous, som man säger på engelska. Raisinous. Alltså det ser ut som kåda. Kådafärgad Pale Ale. Jättebra fet skumkrona. Jag skakade ju min burk ungefär en kvart innan. Så vi har 3 fingrar på en riktigt fin tjock skumkrona. Inte direkt jättemycket kolsyra. Jo, jättemycket kolsyra. Det ser jag nu när man håller det mot ljuset. Har det mot fiskljuset så ser man bättre. Vi tar och doftar. Jättemycket tall, jättemycket kåda, väldigt mycket pine också. Den är gräsig. Jag känner torkad ananas, jag känner torkad aprikos. Ja, den doftar väldigt piney, den är väldigt maltig fortfarande. Bra tall, bra kåda, ser ut som kåda också. Vi dyker in. Skål! Jättegott. Friskt. Medelfylligt. Bra med kolsyra. Läskande. Alltså, bäskan är väl... Den är medelbäsk, det är den. Jag känner även den här rostade malten. Det är en trevlig rostad, god malt. Man känner malten i den här och det är gott. Tillsammans med torkade ananas, tallbarsbäska och kåda. Bra med kåda i den här, precis som den ser ut. Så det här är definitivt en amerikansk stil på en... Ja, en West Coast American Pale Ale. Det förklarar det bra. Den har ju den här West Coast bäskan, kådan och tallen, själva bäskan. Och sen är den ju väldigt maltig och trevlig som en Pale Ale ska vara. Lättdrucken också dessutom. 5,5%, så att det här är ju som en session, en jävligt bra session. Mm. En bra öl. Fruktig. Inte så mycket persika och aprikoser. Det är bra, det gillar jag inte heller. Det fanns i doften, men i smaken är den mera citrusig. Jag kan gissa på att den här har citra eller Simcoe. Jag tror att den är citra, fylld med citra. Ja, den här är fylld med citra. För man känner den här skalen. Grapefrukt och grapefruktskal finns i den här. Och det känns. Den är ganska grapefruktköttig. Så jävligt bra öl. $25 dessutom, eller $26. West Coast Style American Pale Ale. Det är en bra öl, 26,90.
Jag kommer ge den ett väl godkänt. 3,5 i betyg. En lättdrucken, god, trevlig, enkel, simpel, men ändå smakfylld resa i den här ölen. Så kan rekommendera den. För folk som gillar sina beska West Coast, fast i Pale Ale. Men bra med malt. Så kör på den så blir det gott. Ha en trevlig dag så ses vi. Skål!